Då löser vi B-uppgiften på samma sätt. Skriver om det här som två parenteser. 1 plus 2y och 1 plus 2y i kvadrat. Lika med. Jag får 1 plus 2y. Slut parentes. Sen får jag 1 i kvadrat som är 1. Plus 1 gånger 2 gånger 2 som blir 4y. Och så sen har jag plus och så sen tar vi 2 i kvadrat som blir 4 och y i kvadrat. Sådär. Jag måste komma ihåg när jag har två stycken faktorer så här som jag ska kvadrera. Att jag ska kvadrera första och andra på det där sättet. För att få 4y kvadrat. Sen då gör jag på samma sätt som i A-uppgiften. Alla första termen här i första parentesen ska multipliceras med var och en av de här termerna i andra parentesen. Och likadant med den här då. Så det blir 1 gånger 1. Det blir 1. 1 gånger det blir 4y. Och 1 gånger det blir 4y i kvadrat. Sen har vi plus 2y. Sen får vi 2 gånger 4. Det blir 8y i kvadrat. Så får vi 2 gånger 4, det blir 8. Y gånger y kvadrat blir y upphöjt till 3. Lika med på det där sättet. Så vi har en etta. Skriver etta. Så då har vi tagit hand om den. Sen har jag 4y där och 2y där. Så totalt har jag 6 stycken y. Så det blir adderat med 6 stycken y. Sådär. Sedan har jag 4 stycken y kvadrat och 8 stycken y kvadrat. Så det blir 12 stycken y kvadrat. Så plus 12 stycken y kvadrat. Sådär. Och så sen slutligen så har jag 8 stycken y3. Sådär.